उधर भी है। Det är väl ungefär 1,5 decimeter snö. Väldigt lätt. Så det går väldigt lätt att gå i. Och nu är vi på väg upp på en topp. Ska vi gå över isen från kojan och sen vet jag ett bra ställe. Solen är snart på väg ner, så nu gäller det att få upp en eld så man hinner njuta av det här. En timme kanske.